Modernity. We live in a state of constant change. With new technology, new science, and new concepts, we face new demands. But we're also better positioned to do things and understand them. This is one of Martin Kylhammar's research areas. Hur bar man sig förr i världen åt att hantera det här problemet? Hur ska vi leva i osäkerheten om vad våra handlingar idag får för konsekvenser i framtiden? Det är oerhört intressant, både för samhällen och för individer. Efter industrialismens epok från 1800-talets andra hälft så tror jag vi känner igen alla de människors problem och vardagssituationer. Vi kan spegla våra liv i deras utan större fantasi. From Strindberg onwards, Martin Kylhammar has drawn from a number of Swedish authors. Författare har en fantastisk sak som vi vanliga människor inte har. Nämligen att de skriver av sig alla sina upplevelser, erfarenheter och tankar, så källmaterialet är enormt rikt. For instance, Strindberg was a fierce critic of the scientific and technical modernity of his day. He wrote that industry lived off nature's capital, natural resources which were finite, unlike agriculture which was renewable. På det viset var han ju oerhört kritisk, men framsynt skulle många säga. Även om nästan inga tyckte det då tyckte man att han var en reaktionär typ i de här frågorna. Men i andra frågor var han ju oerhört modern. Till exempel när det gällde estetiska innovationer, hans språk och mycket annat var ju otroligt revolutionerande. Or other authors, like Karin Boye, who wrote about breaking with the old and the adventure of the new. In the 1920s, modernity gave her hope for the future. Writers like Arthur Lundqvist and Harry Martinson felt the world opened up as a result of the development of communications. They discussed the concept of the world citizen. But, as with all modernity, there are both advantages and disadvantages. Harry Martinson believed in moving forward, but not too quickly. He never lost his soft spot for Sweden's cultural heritage and gentle countryside. He wrote, "But when there's nowhere for the hedgehog to run across the road, for the cricket to string its lute in the hay, I don't want to live. Or I could leave for the inaccessible Territoria de Acre at the source of the Amazon, provided they don't build a galosh factory there first." En kulturforskare måste ha förmågan att både urskilja det tidsbundna, det specifika i historien. Att saker och ting har att göra med faktorer, fakta som finns bara vid en enda tidpunkt, som är unika, och försöka förstå varför någonting hände mot bakgrund av det. Men skulle vi bara göra det, då skulle historievetenskaperna, tror jag, bli ganska trista. Utan den skickliga kulturforskaren, han måste också ha fantasi att liksom vrida upp det här tidsbundna och se var i det tidlösa, eller som jag brukar säga, det slitstarka i de historiska erfarenheterna befinner sig. For instance, Strindberg grappled with the finite nature of coal, very temporal, specific. Vi har nästan inte ett dugg med stenkol att göra. Däremot på en lite högre abstraktionsnivå så brottas vi med precis samma problem. Vad händer när oljan börjar sina? Eller när konsekvenserna av användandet av fossila bränslen blir så dramatiskt negativa att vi måste avstå från dem? Då ser man att då befinner sig jag och Strindberg i väldigt likartade situationer. The symbols of modernity have often been linked to new technology, such as the steam engine or the computer. Men man kan ju också tala om en modernisering som är lite mer, eller som är mer andlig, som handlar om vårt sätt att förändra, vårt sätt att tänka om världen och så.
Och det är ju minst lika radikala förändringar som har skett på det området. Men där är det mycket svårare att hitta symboler på samma sätt. In a way, Martin Kylhammar views his research as a dialogue with the dead, which he conducts with enormous respect. Det är att skriva om någon som inte kan gå i svaromål. Jag ser det som inte bara ett vetenskapligt utan också som en etisk förpliktelse som jag har att leva upp till. Den döde är den försvarslösaste av alla. Och jag får inte begå övergrepp mot den som inte kan försvara sig. Och därför när jag är färdig med någonting så möter jag i drömmen den jag har skrivit om. Det är sant här. Hon eller han kommer till mig. Och vart kommer hon till mig? Jo, i en tågkupé. Och där vi sitter ensamma med dörren slutna. Jag kan inte fly med andra ord. Det måste vara det som är den här drömmens mening. Jag sitter fast här i kupén med den jag har skrivit om. Och vi för ett samtal om hur jag har karaktäriserat och bedömt och värderat den här författaren. Research in the humanities often lives in the shadow of technology, medicine and science. Sometimes its very existence is questioned. Kultur är som för att uttrycka mig tekniskt, är som ett minnesrelä kanske. Tyvärr är det kanske så att fler och fler människor går med det här relät avslaget. Men vi som lever med kultur och historia, vi har ju relät på nästan hela tiden så att liksom alla strömmar av historia, av tidigare erfarenheter, av, som jag till och med är beredd att säga, av att ett pågående samtal med de döda är möjligt när man vet hur man slår på och av ett minnesrelä. Det är nyttigare än det mesta. Det tycker jag skulle vara det mest fantastiska insatsen som man kan göra egentligen som kulturforskare. Att hjälpa till att öppna världen, för det gör verkligen kultur.